Linnea Torstensson, du satt på läktaren här och såg matchen och skrek lite frustrerat. Vad säger du om spelet? Det var riktigt dåligt. Nattsvart har jag hört att du har sagt här också. Vad tycker du? Hur analyserar du det? Jag tror att alla tjejerna är att det var ingen som är nöjd med den här prestationen och det är inget vi kan ställa upp med i VM. Vad saknas idag? Allt saknas idag och det är dåligt både på i anfall, dåligt tempo, försvarsspel, ingen tar ansvar. Andra fasen, det känns som vi slår knut på varandra, ingen vet vad de ska. Det är tafatt över hela banan. Vad krävs nu för att komma ut på banan på lördag mot Angola med ett annat spel? Det krävs att vi alla kollar oss i spegeln och frågar oss om det är så här vi ska spela eller inte. Och jag säger inte att det hade sett annorlunda ut bara för att liksom andra spelare hade spelat, utan det hade inte spelat någon roll idag när det ser ut så här. Hur är det för din del? Är du redo för VM-premiär? Som det ser ut nu så går det allt inom planet och då är det VM som står i sikte. Vad tror du det här laget kan göra om man inte bara ser till denna matchen utan om matchen ni har haft nu i Norge också? Ja, det är svårt att inte se till den här matchen för det här är en del av vår uppladdning och vi spelar väl inte bländande handboll i så bra vi hade velat spela under längre tid i Norge heller, så att vi får knyta näven och gräva djupt i fickorna om vi ska stå och kunna hänga medalj runt halsen i VM. Det låter verkligen dystert, men... Dystert tycker jag inte. Det beror på. Alltså, vi är fortfarande väldigt bra lag och bra spelare, men vi får prestera på den nivån vi kan också. Du behöver höja ett par snäpp för att kunna vara med i kampen om medaljerna. Absolut, men det betyder ju liksom inte att vi kan inte stå där som vi vill i slutet, men så här kan det inte se ut.